Berätta mer om det här med hur man pratar. Ja, men nu tänkte jag att det är också viktigt. Vi tänkte prata lite om att det är viktigt att man skriver saker i rätt ordning när man programmerar. Till exempel om dina föräldrar när du klär på dig på morgonen säger åt dig att gå och klä på dig, Sara. Så har du precis kommit upp från sängen, har fortfarande pyjamasen på dig, så drar du bara på dig en klänning ovanpå. Har du fortfarande pyjamasen under? För dina föräldrar glömde säga till dig att du först skulle ta av dig pyjamasen. Så hade du gjort ifall du hade varit en dator. Självklart, så hade det blivit. Ja. Ja. Tänkte att vi kanske ska testa att göra en macka. Jag är hungrig! Ja, som ifall du hade varit en dator. Okej. Är jag en dator? Ja, du får vara en dator. Och sen så ger jag dig instruktioner. Som att göra en macka. Och när man gör en macka så kommer man ju behöva lite ost och lite smör och lite bröd. Yep. Ja. Som jag säger åt dig först att ta lite ost. Då tar jag lite ost. Vad trevligt att du pratar med mig, människa. Ost. Oj, en bit ost. Ja. Och sen så ska du ta och bre lite smör. För det gör man ju också när man gör en macka. Tack för kommandot, människa. Då brer jag lite smör. Och så just det, nu glömde vi här. Du ska ta en brödbit också. Tack för kommandot, människa. Då tar jag en brödbit. Så där, det där blev ju en ganska buggig macka. Den blev inte jättebra. För nu sa jag sakerna i fel ordning här. Väldigt buggig macka, Emma. Ja, så där skulle en dator gjort. Du som människa hade ju förstått att nej, men det där är tokigt. Om hon säger åt mig att ta smör så måste jag ju ta brödet först. Men en dator gör bara exakt som du säger att den ska göra. Alltså jag trodde att datorer var smarta. Nej, det är vi människor som är smarta som säger åt datorn i vilken ordning den ska göra saker och exakt vad den ska göra. Aha. Ja, det här var ju inte så lyckat. Nej. Hur kan vi programmera om det här? Du måste koda om mig, ja, du måste koda om den. Ja.